Vi kör nästan 400 godståg varje dygn. Genom skogar, byar och städer färdas våra godståg dygnet runt. Vi ser till att stålet når verkstäderna, att timret levereras till pappersbruken och att möblerna når affärerna. Över 270 platser i Sverige ingår i vårt riksomfattande nätverk. När spåren inte når ända fram samarbetar vi med lastbilsåkerier i hela Sverige för klimatsmarta och effektiva transporter. Vi kopplar samman vårt nätverk i Sverige, Norge och Danmark med tusentals platser på kontinenten. 468 000 kilometer eller 12 varv runt jorden. Så långt kommer ett ton gods med fossilfria järnvägstransporter innan det släpper ut ett kilo koldioxid. Med samma mängd gods och koldioxidutsläpp kommer lastbilen bara 16 kilometer och sjöfarten 48. Green Cargos kunder har valt transporter som är socialt, miljömässigt och ekonomiskt hållbara. Vi kallar det hållbar logistik.